Ja, Rickard, försäsongen som vi ser i full gång. Känslan så här långt? Ja, men det känns bra tycker jag. Vi har kört på här från mitten av april och gnungat på 5 dagar i veckan. Och det är bra tävling och tjejerna kör på, så att det är jättekul. Ja, som du är inne på, sen mitten av april har ni hållit igång. Vad kan du berätta om tiden som har gått? Vad har ni gjort? Vad har ni fokuserat på? Ja, vi har ju fokuserat såklart på VO2 och styrka. På de saker som vi tycker att vi behöver förbättra. För att dels bli starkare, så vinna mer närkamper och bli snabbare på isen. Och sen att vi orkar spela. Så det har känts jättebra. Tjejerna bjuder verkligen till och kör på jättebra. Och det här innebär att förberedelserna för nästa säsong är i full gång. Men man bara blickar tillbaka bandet lite på säsongen som gick. Nu har ju en tid passerat sen den tog slut. Hur summerar du den i korta drag? I korta drag så hösten väldigt mycket skador som gjorde att vi fick spela med unga spelare som kanske fick lite för stort ansvar mot vad de egentligen borde ha fått, men tycker att alla tog steg hela tiden och ju längre säsongen gick ju bättre blev vi. Sen fick vi in lite spelare på vårkanten som gjorde att vi blev mer kompletta. Lite sådär synd att vi inte fick dem lite tidigare, så hade vi kanske varit lite bättre i slutspelet, men vi får ändå vara ganska nöjda tycker jag ändå. Så ni är inne på en säsong som präglades av en hel del motgångar som vi behövde tackla. Tog oss ändå an dem och avslutade säsongen starkt, som ni är inne på. Vad kan vi ta med oss och bygga vidare på från den säsong som gick? Ja, men framförallt så tycker vi att vi har fått behålla de flesta spelarna som vi vill ha kvar. Så vi har en bra stomme att bygga vidare på från det som vi avslutade i våras då. Så att det känns jättebra. Och framförallt att vi har en grupp som tävlar varje dag. Och det tror jag kommer hjälpa oss en bra bit på vägen den här säsongen. Så att, ja, men det känns jättebra. Jag vet inte lite på gruppen, att det är många spelare som är kvar. Känslan kring nya lagbygget är stort. Som det känns nu så känns det jättebra. Vi har en hel del liksom viktiga spelare kvar från förra året. De unga spelarna som tog steg förra året är kvar. Så att vi har en bra grund att stå på. Och så förhoppningsvis så kommer det in lite nya spelare här som kan spetsa till det för oss. Och då tror jag att vi blir riktigt bra. Tittar vi vidare på nästkommande SDHL-säsong så kommer den att innebära en del förändringar. Inte minst tänker på nyheten som presenterades här om veckan med ett annat typ av fysiskt spel. Hur har du och laget mottagit den nyheten? Ja, men först när frågan kom ut så var ju alla tjejer väldigt positiva till att det skulle bli lite mer fysiskt spel. För egen del vet jag inte riktigt vart det tar vägen. Jag kan tänka mig att i början så kan jag tänka mig att det blir en hel del konstiga tacklingar och konstiga situationer med tanke på att tjejerna inte är vana att tackla. Så att kanske kan bli en del efterslängar och sådär. Så att i början gäller det att domarna är jäkligt vakna på vad som händer runt tacklingarna. Sen vet jag inte hur mycket förändring det blir egentligen. Jag tror lite grann att det kanske blir lättare för domarna att göra bedömningar vad som är tillåtet och inte tillåtet än vad det har varit. Det har varit lite, man har inte riktigt vetat vad som har varit en tackling eller inte tackling eller åka i samma åkriktning tidigare. Utan nu känns det som att ja, det blir lite lättare för våra domare att jobba. Sen gäller det att förbereda tjejerna för hur man tar emot tacklingar och hur man tacklar. Så att, ja, det är lite utmaning för oss också som ledare. Ja, för att bara fastna vid det, liksom förberedelserna kring den nya typen av spel som väntar. På vilket sätt kan man förbereda sig för den förändringen? Ja, men det gäller ju att lära sig att man måste skydda sig när man spelar, så att man inte åker runt och är fridlyst. Liksom. Så att, det är väl det som vi kan förbereda oss. Och sen hur man tacklar, alltså att man inte får upp armarna så att vi träffar huvuden på spelare och sådana saker, utan att vi... Att vi verkligen lär oss att tackla ordentligt. Sen är inte jag någon stor tacklare, men vi har ju Svensson, han har ju tacklat en del, så att han får väl hjälpa tjejerna. Och om vi tittar på sikt, vilka fördelar ser du där för damhockeyn? Jag tror att dels så tror jag att om man spelar i en lite tuffare miljö, så tror jag man kan ha nytta av det när man åker ut och spelar internationellt då, mot i landskamper och så vidare, mot Kanada och USA. Sen är det ju inte tacklingar internationellt, men jag tror ändå att det är tuffare spel än vad det har varit i SDHL. Men
Så jag tror att man är lite bättre förberedd internationellt. Plus att jag tror att för egen del så tycker jag att det blir lite fränare om det smäller lite här och där. Så att, ja, jag tror att det kan bli en bättre produkt. Ja, en spännande säsong som väntar längre fram. Vägen tills dess är ju lång får man fortfarande säga. Vi är fortfarande kvar i maj månad. Hur kommer tiden nu fram till säsong startats ut? Ja, men vi kommer träna på här fram till midsommar. Sen tar vi ett break där på 4 veckor och sen så börjar vi vecka 30 igen. Med en fysvecka och så går vi på is 1 augusti. Sen börjar väl serien någonstans 16-17 september någonting sådär. Så att, ja, spelar några träningsmatcher och så... Ja, en vanlig uppladdning för säsongen. Så att, ja, men det känns som att vi är ganska bra koll på hur vi vill göra. Samtidigt är det inte säsongen som gick helt slut för vissa av de här spelarna. Det är några som ska iväg och spela till landslagsspelarna kort. Ja, precis. Vi har ju U18-VM som skulle ha varit då i januari, va? Som nu blir i juli istället. Eller juni. Så de sticker här på måndag. Sticker de iväg. 4 stycken. Så att, och sen har vi ju U22-landslaget som är i full gång. Så att vi tappar ju spelare hela tiden. Men det är samtidigt det är ett bra betyg till vår verksamhet att vi får iväg många spelare till olika landslag. Så det är bara roligt. Och dina egna känslor nu med 3-4 månader säsongstart. Hur mycket längtar man efter att pucken släpps? Eller är du bara sugen på att njuta av sommaren? Ja, men just nu så är det lite så att det skulle vara skönt. Ja, men det är alltid skönt att få ett litet break där mitt i sommaren med sol och bad. Så att, det är väl dit vi tittar i första hand. Då. Sen är det dags i augusti. Då kommer vi vara jäkligt sugna.